Hej på er och välkommen till en ny video. Idag är det dags att reagera på lite mer gamla klipp som jag har publicerat. Och idag så ska vi ta en liten new turn. Idag ska vi kolla på The Famous Ica Hauls. Jag vet inte, folk tyckte att det var jättelustigt att jag gjorde de här Ica Haulsen. Så här, the backstory på de här videorna var ju att jag kom ifrån en håla ute på landet utanför Göteborg. Och jag var väldigt liten när jag började med YouTube, alltså jag var ju 10-11 år. Så att när jag var så liten så gick inte jag runt på stan själv och shoppade och såna saker, utan det gjorde jag i så fall med min mamma. Men vi brukade inte göra det särskilt ofta, utan dit vi åkte när vi skulle göra någonting, det var Ica liksom. Så att när jag liksom följde med mamma till Ica så passade jag på att köpa lite roliga saker. De hade ju, ja, ni vet ju hur Icor är liksom. De har ju hudvård och såna saker. Så att då köpte jag en massa hudvårdsprodukter, typ så här Garnier, och jag köpte min sån här Garnier Roll-on Concealer på Ica och såna här saker. Jag köpte lite schampon, lite godis, vantar som jag behövde och såna här saker. Och sen så när jag kom hem så gjorde jag en haul på det. Och det här tyckte folk var riktigt skoj. Men för mig, jag förstod liksom inte grejen, för att vadå, jag åkte inte till något annat ställe än Ica. Vi hade inte så mycket och jag var för liten för att drälla runt på stan. Så det var Ica jag hamnade på. Och ja, idag ska vi reagera på dem. Ica haul. Åh, här har de. Alltså vi går liksom way back, alltså vi snackar 9 år sedan. Hjälp, alltså jag har så mycket Ica-hals. Jag tänker att vi ska börja med det här klippet som är från 16 januari 2012, så att det är 9 år sedan. Så det här är verkligen från när jag började min YouTube-kanal Miss Lisibell. För den började jag där i årsskiftet från 2011 till 2012. Ciao! Hej, jag har så här vårt hår för jag har varit och ridit. Good to know. Ja, men igår kväll då pratade jag med mamma om att jag vill ha en speciell massa med sina tofs där uppe. Det här är det jag säger. Så här päls. Och sen så tjatade jag om det, eller inte tjatade, men jag sa att jag kunde betala själv då, och så. Wow, och så, ja, betala själv. Och sen så på morgonen, utanför min dörr, så låg den mässan. Det var helt sjukt. Jag bara, oh. För jag gick så här, bara, oh. Så typ. Där var den, det blir så. Jag har lite batteri på den. Ja, men i alla fall. Nej, men jag är all over the place alltså när jag pratar. Och så hon, kvart i 11 så sprang, eller inte sprang, men körde hon till affären och köpte mössa till mig. Men sen ser den ut. Då är den sån här. De var ju så trendiga, mössa. Men jag hade inte råd för liksom ja, the OG mössan. Jag köpte en billigare. Så har den boll, men den här kostar 150. kronor, för ni vill att jag ska säga fan, säga hur mycket kostar, annars är det ingen håll. Men då ser den ut så här, den annars är det ingen håll. Men den kostar 150 och vilket märke är det? Det står inte. Ica. Ja, det står inte. Mm. Men som tur är det ingen riktig, för det är djurprogrammet. Ja, men sån här älskar jag. Den här älskar jag jättemycket. Så den är jättebra faktiskt. På den riktiga mössan var det ju riktigt fast då. Alltså den som men, fast hade. Ja, och det vill den här minihalen. Men ni ser så här hur den ser ut. Nej, men alltså är det den här videon handlar men, om? Ja, det var typ en mössa. Den här halen. Här har vi en halvideo från 7 år tillbaka. Från 2013. Den 9 maj. Ica haul. Alltså Alfons, du kan absolut inte gå här framför datorn. Du kan gärna hoppa upp där. Ja. Hejsan. Hejsan. Jag hoppade var nyss på Ica och köpte lite grejer som jag ska visa nu. Det är så sant. Här är min påse. Alltså överlycklig Ica. Jag köpte en sån här got to be beach mat mermaid look. Nu min engelska. Mermaid spray. Look. Den här, det är en saltvattenspray. Och jag har hört väldigt bra om saltvattensprays. Så jag vill testa en själv. Och då är det mermaid hair. Och hjälp att anfall jag är. Alltså, ni vet när man har badat i havet. Och jag måste ta ut mitt hår. Okej. Okay. Nej, men hjälp. So dramatic. Ni vet när man har badat i havet. Och man får så här lite så här vågigt, nästan lockigt hår, ni vet. Så här, ja. Och det är då mermaid hair. Alltså...
sjöjungfruhår. Jag är så och dålig på att förklara, men det har alltid varit. Så det är väldigt, väldigt spännande. Sen så köpte jag... godis. Marshmallows, för jag ska göra Chubby Bunny Challenge. Sen så köpte jag, för jag ska göra en Baby Food Challenge. Oj, oj, oj. Ella's Kitchen, the green one. Alltså. Typ någon grej som man ska dricka upp. Och det är äpple, päron, banan och typ kiwi. Spännande. Och sen så är det en... jag fattar inte folk som gillar bärens mat. Smoothie, mango, ananas, banan. Den här grej. Och sen så är den här... ser ni hur mycket nagellack jag har i bakgrunden? Jag har inte kvar ett enda av dem. Det är fruit mix, det är typ russin och massa såna här konstigheter. Wow, konstigheter! Ja. Sen så ska jag göra en sån här nyttighets-challenge också. Sen, typ sån här nyttighetsgrej, sån här smoothies och såna grejer ni vet. Och då köpte jag då en... det är strawberry, det är när man dricker någonting. Det är strawberry, så jag ska lägga in kylen under strax. Det var verkligen populärt med alla de här challengerna, alltså 2013. Smoothie. En fresh and fruity. Och de där smakar också. Sen så är det två sådana här... om jag minns rätt. Bars. Det är typ dietgrejer typ, tror jag. Oh. Så jag hoppas att ni är med den här Valhall-videon, så hörs vi. Hejdå! Nu ska jag ta den. If the one day in the pojken. Vi tar den här då. Detta är från 7 år sedan. 3 augusti 2013. Jo, jo. Jag sitter i dörren igen till min balkong. Ser ni någon skillnad på vädret va? Ja, vad bra. I den förra videon var det soligt och varmt. Och direkt när jag slutar att filma, ja, då ska det ju regna. Så det bara öste ner här. Man bara, yeah, great. Så det blev ingen solning. Men vi åkte till Ica, mamma skulle handla. Det är lite skumt med två halar på en dag, men... wow, busig tjej! Varför inte? Ni vill ha videos. Ni vill att jag ska lägga upp videos ganska ofta, så... here you have it. Det är så här, jag köpte ett till... Translucent Mattifying Powder från Elf. Jag har ett sånt, och det är jättebra. Det mattar ut huden totalt när man är lite glansig och sånt där. Så det är faktiskt jättebra. Men det är så att jag håller på att köpa in lite grejer till min skolväska och så här till skolstarten. Och då ska jag ha produkter som jag gillar i skolväskan, så att jag inte behöver typ ta ner massa på morgonen. Ja, det ska jag med mig idag, och så måste jag göra om och om igen varje dag liksom. Men då har jag saker som jag älskar att packa mina väskor. Jag måste reagera på what's in my school bag. Sen så köpte jag så här, billigt, alltså. Dessa två grejerna. Det är så här att ni vet den här fulla brännan jag visade i förra videon och den här nu då. Jag ska försöka få bort den. Lycka till. Det ser lite konstigt ut, tycker jag. Då köpte jag den här Nivea Sun Touch. Det är en self-tan lotion. Started young! All day moisturizing care. Den här är för en kropp. Nej, de funkar inte, de var jättedåliga. Det är typ en lotion som ska göra en brun. Så då ska jag försöka ta den så att jag inte har det här kvar. Sen köpte jag en Sun Touch self-tan cream, all day moisturizing care för ansiktet. Så kroppen och ansiktet. Den här kostade 60 spänn. Ah, jag köpte en sån här rolig salladsburk till mig. Alltså, alltså det här var verkligen så kul, för att jag blev ju liksom så i extas liksom, wow, jag ska få köpa plocksallad, för det fick jag inte köpa vanligtvis, alltså så här. Och det var ju liksom såhär, det var en trendig grej liksom. Folk köper plocksallad och jag fick åka dit och köpa det. Kärnan, så satt jag där vid köksbordet och åt min plocksallad. Cute, cute. Då plockade jag lite allt möjligt. Jag plockade... klart jag ska visa upp exakt allt jag plockat också. Kycklingspett. Jag plockade gurkor. Såna här brödbitar. Jag plockade ananassallad. Alltså, vi behöver inte typ veta skinka, allting. Skinka. Men det var en bra plocksallad, alltså. Not gonna lie. Kycklingbitar. Alltså, hur länge ska jag prata om min himla plocksallad? Och ifall jag gillar så ska jag köpa det mer gånger. Japp, alltså det finns så mycket
Ica Hals. Här, nu är jag också lite äldre, så vi har lite olika Hals från olika år. Detta är från 2014, så att nu har vi sett 2012, 2013 och nu 2014, 10 juli. Mini Ica Maxi Hal. Hejsan, hejsan. Idag så var jag på Ica Maxi med min mamma. Och då köpte jag 5 saker. Och jag tänkte göra en liten mini haul på det. Jag var på Ica Maxi Kungälv, för ni vill veta det. Utanför Göteborg. Jag köpte chips. Alltså jag älskade den toppen, minns jag. Jag tänkte att visa. 2 påsar köpte jag. För det var 2 per hushåll. Och de kostade 5 kronor styck. Och då sån här. Nu kommer en katt här. Och jag bara, ha, tuggummi. Väldigt gott. Så köpte jag den här från Isadora. Jag brukar inte riktigt köpa den. Den har jag nu också. Det gjorde jag nu. Det är då en eyebrow styler, color and shape. Och detta är nummer 51 light brow. Det är den jag har nu också. Och, den är jättebra, tips. Här. Och så har jag sett ögonbrynen med den. Shit, vad sjukt. Och de från Maybelline New York. Det fanns ingen så här light brow, utan det fanns medium och dark. Och de testar på det. Men jag höll inte på med sånt då. Yeah. Men Isadora är cruelty free. Helt enkelt. Tips. Så drar man väl bara. Då köpte jag en ögonskuggspalett och den är ny. Den. Någon sommarserie kanske, jag vet inte. Den fanns väldigt fin. Fall, nummer 69 Savannah Sunset. Jag vill gärna börja använda mer ögonskugga. Mm. Och jag tyckte att det var väldigt fina, glittriga, fina, somriga ögonskuggor. Ja, men den där var jättefin faktiskt. Så jag kanske kan skimriga. Göra en swatch för er. Där ser jag, inte vad ni ser, men... De är jättefina. Alltså hjälp, jag kommer verkligen inte ihåg priserna. Men sen köpte jag Depend lösnaglar. Jag köper aldrig lösnaglar. Men detta var så här teenager och de är mycket mindre än de andra som säljs. Och de är så här skitstora för mig. Och då alltså sådana där naglar är ju sämst. Alltså de håller ju inte. Ja, de går bort i gymmet att det är så nära tryck på. Kolla efter den alltså. Och de här kostar väl typ 70 kronor. Och de har så här lite detaljer på, lite glitter och vitt. Och... Man vill ju så gärna att de ska sen funka, men de gör inte det. Sen till den sista jag köpte från L'Oreal Paris. Self Tanning Dry Spray. Jag blir inte så lätt brun heller. Då tycker jag inte det är så himla fel att använda sån här. Denna är Deep Tan. Ja, alltså man sprayar på, blandar man ut typ. Den här, inte den här kostade 119. Och det blev lite kul. För det var så här två sån här... bredvid varandra, då var det massa här och massa här. Och alltså de såg exakt likadana ut. Det var lika mycket innehåll och allting sånt där. Precis likadana. Den ena kostade 119 och den andra kostade 125. Vad busigt! Detta var då min lilla mini-mini-hall wow, från Ica Maxi. So much drama in your life, girl! Ja, okej, okay, alltså... Ja, de här halsen var ju så populära. Och ja... Jag förstår väl, så det är kul. Ta super gärna och gilla den här videon om ni tyckte om den och vill att jag ska göra fler videos när jag reagerar på gamla klipp. Jag kom på att jag skulle vilja göra en när jag reagerar på What's in my school bag. Det har varit askul. Så vill ha ni, ta jättegärna och kommentera. Eller något annat som ni vill att jag ska reagera på. Men tusen tack, jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul och kollade på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!